Är jag en professionell YouTuber? Jag har ju en liten kanal, men den betalar ändå större delen av mina räkningar. Jag kanske skulle göra någonting annorlunda. Jag kanske skulle gjort som Therese Lindgren. Hej allihopa! Idag är jag på jättebra humör, så jag tänkte jag ska ge mig ut på en biltur. Det tänkte jag göra. Hoppa in, lilla hoppitasson. Så, nu är vi ute och kör bil. Ja, det är Happy. Hon är alltid med mig när vi är ute och åker. Så hon får vara med och se hur det ser ut ute i stora världen när jag är med. Eller ännu hellre som Mr. Beast. Han tjänar ju grova pengar. This is my island and this is my sister. Every day she stays on that island she will get 100 Swedish kronor. How long will she last? Time starts now. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Eller det där kanske lite knussligt i alla fall. PewDiePie. Han måste ju veta. Det måste ju vara framgångskonceptet. Okay, square, put it to the right, down, the T, just turn it around, no, no, to the left, oh shit, no, to the left, oh, single, anyway. Okay, let's get down to that one, and another F, to the right and down, yes, and then turn it around, yes, oh, yes, the right, right, yes, the right spot. The long one, yes, yeah, single, extra score, and going down there, yeah, the single combo one. Turn that to that place, yes, so that's C, to the right, down, yes, and the square, yes, put it, yeah, put it in the corner, put maybe in the corner, T, right down, long one, to the left, down, yes, turn it around, yeah, oh, yeah, double, 900 points, yeah, and yes, yeah, nothing big there, F, yes, looking nice, and yeah, let's see if we can get some extra double score. Yes, level up, double score. Eller som svensk så borde jag naturligtvis göra som Jonna Jinton. Hello my loves, it's spring again in Sweden and everything turns green. After a long and hard winter, it's wonderful here now. Birds are singing and the flowers, they are everywhere. Jag startade den här kanalen 2016. Mest som en kul grej. Jag tyckte det var roligt att testa om man kunde göra riktigt lokala nyhetssändningar från landet. Och det gick naturligtvis. Inte för att det var många som tittade, men det var roligt i alla fall. Välkomna till FSTVS, riktigt lokala nyheter från landet, vecka 19, 2016. Veckans huvudnyheter. Vaktlarna har börjat leverera. Hönsen har tvångsförflyttats. Och det kommer väl knappast som en chock om jag som jordbrukare klagar på vädret. Sen tickade kanalen på i all stillhet. 2019, alltså 3 år senare, så nådde jag det eftertraktade 1000 prenumeranterna och 4000 visningstimmar senaste året. Och mina första intäkter från kanalen fick jag i augusti 2019. Det stormar lite idag när jag står ute i laggården och jag har en fråga till dig. Kan en överraskning vara väntad? När jag bröt upp golvet här i laggården så hade jag ju förväntat mig att det skulle finnas överraskningar där under och det gjorde det också. Då hade jag alltså 1000 prenumeranter och det rullade på under hösten och vintern. Det tickade väl in något 30-40-tal prenumeranter per månad. Så jag hade kanske 1500-2000 nästa sommar.
Men i juni 2020 så gjorde jag den här videon. 7 ogräs och hur du dödar dem. Den tog fart ordentligt. Det är lite grann som en fotbollsmatch. Om du låter ogräset spela själva i första halvlek och sen ger dig in och börjar rota med dem eller försöka bekämpa dem i juni, då har du stora problem att kunna vända den här matchen och ta igen det i slutändan. Och där fick jag nästan 2 500 prenumeranter på en månad. Och efter det så tog det fart på ett annat sätt. Det rullade på ganska snabbt. Och till nyår 2020 så nådde jag 10 000 prenumeranter. Ring klocka ring i blöta nyårsnatten. Ring ut från fullbelagda IVA-sängar. Det tog alltså 3 år för man nå 1 000 prenumeranter. Och 1,5 år och nå 10 000 prenumeranter. Och ytterligare 1,5 år senare, nu har jag precis passerat 20 000 prenumeranter. Man vet inte hur fort det går. Det går upp och ner hela tiden. Och jag trodde ju att intäkterna skulle fortsätta stiga i samma takt. Men de ligger relativt stilla de senaste åren. Trots att antalet ökade prenumeranter och fler visningar. Men vi får se vad som händer. Numera så får jag ju trots allt se YouTube som ett arbete. Och eftersom det är därifrån mina pengar kommer. Och det är det som är det stora steget. Man börjar se det som ett jobb. Visst är det roligt, men det är ett jobb också. Tack för att du tittade. Vill du se den video som gjorde att jag slog igenom så att säga, så kan du se den här. Ha det så jättebra. Vi ses snart igen.